Apelsinen. Kalla mig inte för fucking flytväst. Nej, den är lite grön. Yo, all right, hallå på, välkommen till en video. Jag kan hoppa som en fett och dunder patrulle. Någon kommenterade faktiskt bara, som varför säger du alltid dunder patrullen? Och det är ett, inte band, vad ska man säga, en grupp typ, som är så här låtar. Fett random att jag snackade om det i början i alla fall. I alla fall, gott folk, vi befinner oss i stan. I Sverige, i Stockholm den här gången. Nu är det inte London, jag har varit lite mycket London här senaste. Jag ska dra in och köpa en cam. Skandinaviska fotobutiken som ligger rätt över där. Lite mer snack om det senare. Men nu har vi till Skandinavien foto via Alpsig här. Tja. Fucking kungen! Gummi, ja! Fucking vad skitbra! Daniel är ju fucking on tour. Daniel är on tour. Yeah, you know exactly. Ey, ey, coop. We went camera shopping with Joey La Puma and we came through actually. En hål kommer senare. Det är kul. Ja, mer än det säger vi inte. Hål med å. Ooh. Vänta, nej. Jo. Ooh. Jag bara tog upp det här bara. Möte kickoff. Hey, du har sett Breaking Bad va? Ja. Yes. Men... Nej, han har. Tutte, jag behöver berätta vad jag har med macka. Shikitariyaki, osorgana bröd, bla bla bla. Shikitariyaki, bla bla bla. Starkost, vitlökssås, tjena hej. Vänta, va? Vitlökssås? Alltså jag tar det bara när jag ska hem. Tror jag alltid, jag skiter i vadå? Jag bryr mig inte om jag luktar gett. Nu ska vi in i gymma och nu tänkte vi faktiskt ha ett pass på riktigt. Alltså såhär, jag har precis snackat om det igår kväll såhär lite off-cam. Att fan, mina senaste liksom pass när jag filmar grejer. Det blir bara b-rolls, det är inte mycket snack alls. Det är såhär fett dåligt content från gymmet egentligen. Så Alpsig har gymmat redan då. Så han kommer bara följa mig in och liksom filma egentligen när jag tränar då. Och så ska jag ta med er på ett riktigt fett jävla armpass. Biceps och triceps, bickor och tickor liksom. Hur fett? Mega fett. Vi står utanför den här fucking Joe and the Joseph. Jag ska fan blurra skiten alltså. Vi ska gynna pumpa lite så häng med gymmesäng om en timme. Let's go! Cardio. Minns när jag gjorde min def-serie och sa att man, det är så jävla värt och bra att värma upp 10 minuter innan passet. Det kvarstår. Eller det kvarstår. Ja, det är samma lika. Det är likadant. Fan, det är så jävla bra. Dock jag trappar ner lite på det. Men nu, jag ska börja med det igen. Det är fett bra. Värma upp 10 minuter på löpbandet. Bränn ungefär. Ja men gärna 100 kals innan. Då du blir svettig och tar lakar. Ditt pass kommer bli så jävla mycket bättre. Bara testa det. Det är grymt bra. Så det kommer jag göra nu. Värma upp 10 minuter och sen blir det kött. Köttslakt. Hur kändes det? Det där var så jävla jobbigt. 100 kalorier senare. Jag är fett uppvärmd i alla fall. Men jag käkade en hel sabbymacka innan. Med massa vitlökssås och gris och nästa så här fick håll. Men nu är det dags för, nu är det dags för armar. Så nu ska vi ner och slappa lite. Första gången kommer köra lite biceps. Eller muskelgruppen med det väl. Och vi ska köra lite bicep curls på vanliga. Det är typ det jag brukar börja med. Bra som fan. Så vi behöver lite lugnt, värma upp någonting. Någon skön vikt såhär. Hur ser upplägget sen under passet? Det är väldigt mycket så folk. Vissa kör bara biceps, sen kör de triceps bara. Ja, när jag började gymmet så körde jag alltid 3 bicepsövningar först och sen 3 tricepsövningar. Nu brukar jag köra typ varannat. Varannan bicep, varannan tricep. Så man har igång en pump på båda. Så jag började på Instagram liksom. Nej, medan jag vilar sättet när jag kör bicep typ till exempel. Då brukar jag köra triceps sen emellan. Så att ibland bara. Så det är lite variation. Ibland kör jag typ 2 bicepsövningar på rak och sen triceps. Det är lite blandat. Idag kommer det bara bli någon blandning tror jag. Nu kör vi bicep curls. Without you, I remember myself, my name. For... Nice, jag slår den också. Nej, men vad ska jag säga? Jag vet inte, 10 kändes typ... tungt. Jag ska vara ärlig med att det var länge sedan jag körde min. Nej, okej, jag ska vara faktiskt. Det var så länge sedan jag körde ett helt armpass. Jag fokuserat mycket på att bygga komma upp. Ja, komma tillbaka sen bygga tillbaka brösten. Tillbaks, eller bygga upp brösten för jag har väldigt dåliga bröst om jag jämför med det andra jag har byggt upp liksom. Jag har inte riktigt bröstgenerna om man säger så. Så därför fokuserar jag inte så mycket på armar. Som om jag ska vara helt ärlig så är det typ... sig själv. Ja, det är typ det jag har bäst. Så ja, då fokuserar man på det man har. Sämre liksom. Så därför har jag inte lagt mycket fokus på armar. Så nu var det länge sedan och då kändes det liksom tungt. Skitsamma, vi höjer upp vikten från 10 till 12 kanske. Bara rappar ut kanske en 8 reps där. Sen hoppar vi upp 16. Ja, får se. Kör vi 20 handlarna. Får se vad de har då. Har jag ändå en sabo i macka i kagg. Ja, det borde finnas. Det finns material för att få bra tryck. Hey.
Det gick bra, det gick bra. Det känns bra. Kan jag köra upp ett set till på de här. Sen hoppar vi ner till typ så här 14 eller 16 bara för att pumpa ut sista. Sen byter vi övning. Vi klarar med första övningen, det gick fan bra. Bra tryck, bra pump och allting, så allt möjligt. Nu tänkte jag dra över till lite triceps. Så jag kommer köra, ska vi ta en testhantel typ. Den här lär inte väga så mycket va? Nu ska vi köra triceps och mellan setsen, så när jag kör det här setet, efter det, medan jag vilar till det, så kör jag nya setet av det här. Kommer jag ta en sån här stång och curla lite biceps så länge. För att hålla pumpen igång liksom. Exakt. Så det här då hjälper att träffa om båda trickorna. Bam, om du går runt med ser du hur jag håller. Försöker inte liksom hoppa runt så här. Och här är sjukt viktigt att vara lite varm innan. Ja, för här kan det verkligen slå hårt på armbågarna. Ja, det är väldigt många som känner att det bara känns dåligt. Så känner du inte att du har kontroll på den här så kan man avstå. Exakt. Och försök verkligen tänk på tricepen. Spänn den verkligen. Mind to muscle. Ja, men exakt. Det är mind to muscle. Det här är så här. Det här är en sån övning att om du bara dra upp och ner så här. Utan liksom, nej, då får du ingen kontakt. Det krävs lite tänkande för att få kontakten här. Och det är inget skämt. Så nu kommer jag köra typ 5 set sån här. Och så kör vi 5 set bicep curl så länge med de här stängerna. Stänger allt så här. Jag tänker inte säga det. Nej, vi nämnde inte det. Nu har vi kört lite så nu är det dags för lite cables. Men lite superset både biceps och triceps. Ja, exakt. Nu kör jag jävligt snabbt nu. Och inte cable för så utan bam och sen bam. Så vad ska jag säga? Lite b-roll spelade. Allihopa, oh jävlar! Nu är vi hemma klart och nu tänkte vi dra till ett café. Snacka lite, dra lite review på kameran vi köpte. Och berätta varför jag köpte den och vad det är för kamera och grejer. Jag köpte den, tjena hej. Finns på något mysigt litet café. Och inte, vad heter det? Vad heter det där vid gymmet, vad heter den? Joe and the Juice. Ja, inte Joe and the Juice, exakt. Inte det, där går vi inte in. Nu är vi inne på ett café, jag drar en liten unboxing på vad jag köpte på skandinaviska fotot. Så om du bara, är du redo med händerna? Jag är redo med händerna. Ja, och den där, ja, den här lägger vi upp lite försiktigt. Så nu ska bli mainstream vlogger, så vi har köpt en sån här. Nej, alltså grejen är att många säger, alltså det har varit så mycket tillfällen, du vet så här. Ibland har det varit tillfällen typ när man typ vi har dragit ut på kvällarna, alltså kanske så här klubben ibland, kanske jag vet inte fan, man bara ut på stan och man kan inte gå runt och bära på den här klumpiga kameran som är filmar just nu, eller klumpen, men så här, man kunde ha någonting lätt att lägga ner i fickan liksom och kunna ta med sig lite smidigt, och då är den här perfekt. Berätta, vad är det för något? Det är en Canon PowerShot G7X Mark II. Alltså i princip, jag tror ni har sett tusentals videos med den här kameran. Den kom ut för kanske 2,5 år sedan.
Det finns en uppdaterad variant, men den är inte riktigt värd pengarna ännu. För den här har blivit prissänkt, den är mega bra fortfarande. Den har liksom allt man vill ha. Jag kommer fortfarande vlogga med den här main kameran som jag filmar just nu. Men det här kommer vara typ så här, typ mycket timelapse, mycket, ja. Du vet när vi gjorde 20k calorie challenge videon, när vi gör timelapse, när jag käkar allting. Vi kan inte för att vi... Vi drar för mycket batteri på den kameran, vi vill kunna göra andra grejer med den. Exakt, och sen minneskort. Så mitt nytt minneskort, nu har jag ännu till minneskort och ny kamera. Så nu kommer vi kunna liksom filma typ det mesta. Kanske ja. Inte allt, men mycket mer. Och den här är jävligt bra. Den här kommer kunna, du vet, många gånger, du vet, så här, när vakter säger till oss bara, ni får inte filma här, ni får inte filma. Fram den, så kan ni se hur liten ja, den är. Exakt. Man kan så här smygfilma med den här liksom. Det är jävligt bra. Vi ser som turister med den här, och det är exakt. Lite det som är meningen. Det här, men, är, du vet, när vi blir tillsagd på gym och grejer, man får inte filma. Och när man blir tillsagd, ja men vad kan det vara? Här ligger den i en liten låda. Så ni ser, alltså, den är minimal. Ni tror ju att det här är en tillbok jag bara ska slänga iväg, men det är inte det. Så den är så här, alltså, skulle jag vilja lägga ner här i min jeansficka, alltså. Inget problem, ingen ser det. De tror att det är en telefon liksom. Ja, och om man har en jackficka liksom. Ja. Alltså här, till jackan, då är det ju dunder. Den är liksom... Och just det, jag glömde säga, jag köpte en sån här också. Ett litet stativ till den. Så här, en pinne man kan hålla. Men det tar man av om det verkligen är så här. Om det verkligen är dags för mygel, ja, då är det den. Exakt. Så det är egentligen bara en addition till mer content, mer vinklar, bättre videos för er. Du kunde annars bara öppna den. Ja, men nu gjorde jag så här. Du bara stet upp den, då hade jag pump så. Exakt. Jag hörde till gymmet precis. Och jag vet inte om ni såg det, men vi var faktiskt på gymmet. Vi var på gymmet. Riktigt såhär... Jävla bebis. Verkligen såhär, du vet, pensionärkamera. Ja. Farmors typ. Så man ska ju liksom se ut som en turist med den här och bara... Leka dum och bara... Ja, sådär. Oj, oh, det var inte klickarknappen, det var den. Oj. Nu ska vi bara sätta lite settings. Och den här är såhär också, man kan bara så här. Tjena, så ser man sig själv. Det är väl chill. Och den flippar så automatiskt, det är asfant. Och det här är ju en Canon. Så det är såhär, man behöver inte grada och hålla på. Den löser det själv liksom. Vi är så här, vi ska ställa in lite inställning på kameran. Och sen kommer ni få se ett test hur det ser ut med den här kameran. Så vi syns i den här kameran. All right, då använder vi nya kameran. Och jag bara observerar igen och säger att det här kommer inte jag att vlogga med liksom. Det här kommer bara bli in case liksom så här. Ja, men filmas smyggrejer liksom. Så att ni ska få hänga med lite mer när vi gör, ja lite av det såg ut. Men alltså, ja, exakt. Nu är allt på auto. Men alltså när vi gör mer grejer, alltså vi drar ut och har kul. Och ni får liksom hänga med på allting nu. Och jag bara säger, det här är fett dålig lightning där de sitter här, det är ingenting att hurra för liksom. Den här studion var rätt bra i mörker, alltså inte så här ultra superbra, men för min andra, den här kameran, den är inte bra i mörker alls. Så jag är rätt taggad på att dra ut nu och kolla hur den här fungerar i mörker, så det jag tänker att vi gör. Och jävlar, det här är fan bra kvalle. Alltså alla kommer ju bara lowkey, det är bättre kvalle än i vanliga cam. Så vänta, vi gör så här. Dra igång den, visa hur den ser ut när det är mörkt ute när du filmar. Så just nu filmar jag med nya Canon-kamera. Det är liksom kolsvart ute. Och jag filmar med gamla kameran och det är kolsvart ute. Jag vet inte hur det ser ut, men jag antar att det inte ser bra ut. Det här är bra grejer, det här är dunderpatrullen alltså. All right allihopa, nu är jag hemma och nu ska jag käka lite middag här faktiskt. Det blir tacos. Det här är riktigt gat. Den här tallriken är maxad till 110 skulle jag säga. Så det är, ja, det är lite gott att blanda på den. Det är, jag menar, undersöra chips, ost, som är köttfärs, bam. Så guacamole, ostar och grejer och... Lite kaninmat och grejer, så det är fett gott. Så jag ska smälla i mig den här tallriken nu. Det har gått typ så en och en halv timme kanske, eller mer, sen jag var på gymmet. Så nu måste jag käka snabbt. Man ska försöka få i sig mat inom en timme efter man har käkat. Jag har inte tagit alltså någonting. Druckit vatten bara, så det är... Jag har också, by the way, glas vatten. Så jag ska käka, och sen ska jag må helt enkelt. Damn, alright, jag trodde videon var slut, men det här är inte. Nu ska jag faktiskt visa en grej. Det är samarbete med Lemon Dogs, och det är deras nya sida. Den är fan nu. Den är typ såhär någon månad gammal bara. Eller ny blir det väl då. Jag vet inte, skitsamma. Den här sidan är fett nice. Jag brukar vara inne här på sidan en del när jag livestreamar på Twitch. Glöm inte att följa mig Twitch, by the way. Twitch med jävla samarbete, kommer länka down below. Vad är det för hemsida? Jag skulle nog se det lite som ett forum där du kan liksom samla poäng. Du kan casha ut gratis prylar helt enkelt. Och det är gratis att signa upp sig allting. Så det låter så här, det låter som en scam. Men det är faktiskt ingen scam, det är fett bra, det är legit, jag lovar, det är fett nice. Det är svenskt, men det går att få det på engelska. Så if you talk English, you can translate from Swedish to English. Very nice. Jag ska visa lite snabbt och lite lätt här hur man gör. Och jag har ett konto här, bam. Jag vet om ni som har Lemon Dogs, ni kan kommentera på videon här under vad ni tycker om sidan och ni vet hur det fungerar och så vidare. Det är då att man kan då, ja men till exempel här, bam. Jag vill göra att, jag ska posta på min sida, bam. Jag skriver här, tjena, hej. Vad händer? Bickan så här, bam. Och sen när man typ så här live på Twitch, då kan jag såhär länka min twitch.tv/sambojetobam. Jag kan visa hur det ser ut. Bam, då gör jag sådär. Chip. Och då kommer min stream upp här, fett snyggt. Du kan lägga till såhär link till någon random sida. Du kan ha image, alltså bilder. Och du kan ha videos här till YouTube, här kan ha Twitter.
länka så här Twitter-grejer. Sjukt nice, du kan ändra font, så massa skit. Det är fett bra. Du kan skriva taggar, du kan skriva typ så här Sampe har en stor dicka liksom, dubbel upp. Sen när du liksom postar, jag tackar Counter-Strike Global Offensive. När du lägger upp den här posten då, då får du liksom, du samlar poäng. Som ni ser uppe i höger så har jag 950 poäng. De där poängen är, de är lite skojiga. För grejen är så här, nu kommer det roliga. Vi går in på ranking. Då ser vi här, veckobelöning. Det lönar sig att vara aktiv, exakt. Det lönar sig att vara aktiv på sidan. Och vad som menas med det är egentligen att den som är mest aktiv på sidan med mest poäng, alltså den som är mest aktiv på sidan, den får ju mest poäng liksom. Så då blir du liksom nummer ett. Och den får 500 LD-dollar den veckan liksom. Så den som är mest aktiv den veckan får så där mycket. Sen ser ni liksom, 2 till 10 får 100 LD-dollar. Som ni ser uppe i högra hörnet här, över mina poäng så har jag mina LD-dollar. Så jag har 8 LD-dollar. Och då vill jag bara säga att jag har inte gjort mycket alls på den här sidan. Jag har inte postat mycket alls. Jag har bara typ lagt upp 8 inlägg liksom. Poäng denna vecka har jag liksom 950. Poäng totalt 11 000. Och jag har inte gjort mycket alls. Verkligen inte. Jag skulle kunna vara hur mycket mer aktiv som helst. Och ni kan säga, okej, men Samuel, om jag samlar upp 100 LD-dollar, vad kan jag göra med dem? Hur cash ut grejer? Nu ska jag visa här. Nu ska jag visa. Point store går in på här uppe. Bam. Och här kan du egentligen se, jag har 8. Det står your balance liksom. Och jag, det här är typ det sjukaste du kan casha ut. Och det är då en sjuk jävla dator för 3000 LD-point. Du kan få så Inferno Line gift card här, du kan casha en dator för 2000 LD-point. Alltså okej, nu visar jag de dyra grejerna. Men det finns ju massa grejer här nere. Du kan, ja men typ såhär hoodies, eller ja, det är många hoodies, det var en sån här dragkedja tröja. T-shirt och, ja men såhär nice grejer liksom. Jag såg såhär, det billigaste du kan få här. Du kan, om du har 29 LD-dollar kan du ta ut en CSGO Karambi t-shirt. Det är fan nice. Använd sidan, gör det. Det är gratis att signa upp sig allting. Jag kommer länka sidan down below. Och jag glömde säga en väldigt viktig sak nu också. Vi säger typ så här, nu har någon lagt upp en tråd här. Bam, bam, bam. Den här, shit, wow. Bam, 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 boom. Om jag klickar på rösta upp nu. Bam, rösta upp. Bam, du fick 10 poäng genom att klara upvote. Sen kan jag kommentera också, då tror jag får 10 poäng också. Och det är så jag samlar poäng. Så om jag kommenterar nu och skriver GLHF, bam, kolla upp i högerhörnet. Bam, då fick jag 20 nya poäng. Så det är egentligen bara att kommentera folks inlägg och kommentera schyssta grejer liksom, vi är schyssta på den här sidan. Upvota folks inlägg. Posta grejer på din egna sida, så får du poäng helt enkelt. Och desto mer poäng du får, desto högre upp du kommer här, desto mer LD-poäng kan du få och kanske ut roligare grejer. Och sen är det bara en jävligt nice sida. Folk skriver, man snackar om liksom det senaste. Och det behöver inte bara vara gaming och e-sport. Jag såg nu, folk snackade så här hockey och grejer också. Det är inriktat på spel och e-sport liksom för det mesta. Livestreams och giveaways och allt möjligt. Kolla lite här i sidan, kommer länka den down below. Nu har det en lite längre recension än vad jag förväntar mig. Men jag tycker ändå det är värt att snacka och liksom verkligen berätta om hur det fungerar. För det här är en bra sida, det här är väl något väldigt nytt. Och jag har inte sett någon liknande i Sverige innan, faktiskt. Så det är fett bra, en tumme upp. Let's go, ni får fett bra, så syns i nästa video. Peace, motherfucking hell, länken i sidan down below.